och för kvällen första match i The Zone, The Fighting Championship. Alexander Kuder kommer in, har vi från honom? Ja, han är 22 år och minus 70 kilo. 1,82 lång, han är lång för 70-kilosklassen. Han har 4 proffsmatcher, vunnit alla. Och en förlorad amatörmatch, det är väl inte något att prata om egentligen. Jag vet om min motståndare är att han är en ganska gammal i gamet och har boxning i bakgrunden. Tävlat en BJJ-klubb, så han har hela lite blandat. Fighten kommer avslutas med att jag står på topp, slår neråt, domaren break. Han möter alltså Peter Engdahl ifrån Kött FC, det är typiskt Göteborg. Uttryck. Jajamän, det är en klubb i Göteborg som är ett gäng härliga killar som kör för att det är roligt. Det är positiva killar. 26 år gammal, minus 70 kilo. Han väger 70 kilo, 1,80 lång. Det är hans debut trots att han har ett gediget amatör-record. 6 vinster, 4 plusser. Min gameplan är att försöka hålla det stående så länge som möjligt. Boxas och hoppas att han gör detsamma. Så att det blir en ballfight helt enkelt. Det är det. Fighting kommer att avslutas med att jag går på efterfest och firar min seger på Bergså. Där är underburen alltså. Strax för den första ronden i The Zone Fighting Championship. Minus 70 kilo. Alexander Fordel som möter alltså Peter Engdahl. Nu känns det i magen mot en. Spännande. Underbart. Det börjar koka i Lisebergshallen. Vilken känsla. Det här är två killar som jag har haft stor äran att träna väldigt mycket med båda två. Vi har ju Peter Engdahl som är en utpräglad stående fighter, mycket duktig boxare. Alexander i de gröna byxorna är en väldigt duktig grappler men har en bra boxning också. Där är han. Båda inne. Ingen backar. Alexander går på kroppen, han vill ta ner, det ser vi på han. Single leg take han kallar sig. Oj, bra flip över där. Alex, de gröna byxorna, driver han på där. På en guillotine där. Jajamän, det är ett vanligt... Men jag tror han är nästan helt ur turen. Man kommer ploppa upp huvudet, vi får se. Han, det kommer han nog göra, tror jag. Han kommer inte låta någon ta den. Där var han ute. Det är som ett hemmaderby det här. Underbart. Ska vi se om Alexander kan utnyttja sina färdigheter på backen. I MMA så är det alltid fördelaktigt att ligga överst. För du har gravitationen på din sida, så att säga. Du kan slå på ett mycket mer sätt, bättre sätt än underifrån. Jag fick ändå mata inslag för att kunna hitta en annan position. Jajamän, och du, som sagt, du har kraften med dig. Jag fick ändå att Peter arbetar bra underifrån där. Absolut, han har en bra overhook på Alex högerhand där. Och att vara mest stör i för sig. Lite låg position här, men Alex jobbar på. Han... Båda är otroligt spända när man kommer in så här. Det gäller att få bort nervositeten och börja släppa loss. Framförallt Peter då, som gör sin debut i professionell MMA. Ja, precis. Det är alltså den fjärde upplagan av The Zone Fighting Championship. Direkt från Lisebergshallen i Göteborg. Där fick han ändå in några bra smällar på Alex där, men inget som direkt skadar honom, tror jag. Vad ska Alex göra här nu? Ska han... För att fortsätta grätta så behöver han... Han behöver antingen ställa sig upp och slå eller jobba på att passera Peter. Alltså passera hans guard och komma till side mount eller mount för att kunna vara en mer dominant position. Och kunna utnyttja sina händer och låsa bättre. Men det ser inte ut som man kommer loss lite riktigt nu. Här ja, nu står han upp. Såg vi ju definitivt fördelen av att vara överst. Just det. Kan man fortsätta matchen här och poppa upp ibland och slå, så kommer man... Man vinner ju domarnas röster också genom att vara överst och hålla ner den andra. Peter låser hela tiden hans högerhand där. Ja, ja. Det här är tufft nu för Peter, nu måste han få utrymme. Bra jobbat annars där. Alex håller kvar hans ben och ser till att han inte kan ställa sig upp. Hela tiden tillbaka till guard. Jajamän.
Peter, ja, det var ett litet armbarförsök tror jag där. Men det, han kommer inte direkt långt på den här. Peter fortsätter låsa upp. Jag tror Alex faktiskt försöker jobba på att hitta en bra position för att poppa upp, ställa sig upp och börja slå precis som han gjort innan någon gång. Mm. Alexander funderar alltså mot Peter Engdahl. Låt underifrån är också lättare att få i början av matchen när båda inte är så svettiga. När man är väldigt svettig sen så är det mycket svårare att få in lås när man ligger på ryggen. Peter har fått en liten mus under ögat här, ser det ut som. Leta lite efter en kimura där, men... Anblås alltså. Ja, men det ska nog mycket till. Men jag säger, han har fått in handen där, så... Vi börjar närma oss slutet på första ramen, kan jag tro. Oj. Anblås. Ja, en benlås, han gick och fick fyra där. Och nu ett rakt benlås. Oj. Läggbar. Oj, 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 oj. Och Peter ser inte ut att... Nej, han klappar! Benlås! Det är inte ofta man ser det. Nej, det är kul att se. Alexander Thurén alltså från Adalin Fighters. Tar hem den första matchen i The Zone Fighting Championship. Minus 70 kilo på ett benlås. Marcus! Ja. Alltså, roligt att se, det var många som tippade faktiskt på att Peter Engdahl skulle vinna på benlås. Men så blev det inte, det blev tvärtom. Mycket bra inledningsmatch. Och hela läktaren Alingsås står nu upp och skriker in i Lisebergshallen. Härligt. Nej, Peter behöver absolut inte skämmas. Peter är självklart missnöjd med att gå på ett... Jag tror det finns något med MMA Fights. Man vill inte gå på benlås. Nej. Det är fan inte roligt. Här har vi då Alexander går för att passera och sen går mycket bakåt. Ser han benet sticker upp och han går helt rätt på den direkt. Där låser han. Ja. Om Peter hade lyckats vrida lite på sig. Han klarar inte att hålla emot. Alexander har hela sin kroppstyngd på att vet. Att det är svårt. Men Peter behöver vrida på sig för att komma ut. Men Alex har låst det så bra. Så det går inte. Och där var... Ja, där är den slut. Där kom det, klappet. Det var tekniskt sett mycket fint låst.